Hej och välkommen till Gemensam Framtids webb-tv-sändning som vi gör direkt från Alvik. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för Gemensam Framtid och för Svenska Baptistsamfundet. Idag så är det årets andra sändning och ni kommer att kunna fortsätta se oss här varje tisdag klockan 2 under resten av våren. Du kan skicka in frågor direkt till programmet och det gör du på e-postadressen live@gemensamframtid.se. Du som tittar direkt kan även ställa frågor i den chattfunktion som finns i sändningsfönstret. Om du inte hinner ställa din fråga under programmet så går det bra att skicka in den i efterhand så kommer vi att ta upp den i nästa program. Och de här programmen de ligger kvar på Gemensam Framtids webbplats så det är jättebra att titta på dem i efterhand. Idag så har vi med oss Patrik Forsling som är generalsekreterare på Ekumenia. Och vi skulle kunna prata om en massa saker men vi ska inte göra det idag. Dagens program kommer nämligen att handla om 24-7-bön. Vi ska också ha med oss Claes Johansson som är distriktsföreståndare i Missionskyrkans distrikt i Övre Norrland. Han är med oss via Skype idag så att Nils Bryntesson får jobba hårt med tekniken. Först ska vi inleda med en liten reklam här och det är det här Böner och bladhäftet. Det har nu nått alla församlingar och för den som vill använda det här under fasteperioden så går det jättebra att beställa fler exemplar. Det kan man göra via Gemensam Framtids webbplats, gemensamframtid.se. Och det går också att läsa mer om vad det innehåller. Det här häftet, det sätter ju alltså bönen i fokus under fastan och tänkte att vi skulle gå över till Claes Johansson. Vad tror du om det, Brynte? Hoppas det. Claes har nämligen kommit med en särskild idé om bön i församlingen som jag tänkte att du skulle få berätta lite mer om. Vad är det nu du har för idé? När fokusområdesgruppen för Bibel och bön hade information om sina satsningar så pratade vi mycket om det fasta materialet och satsningar omkring bibelläsning. Och då slängde jag ur mig idén att tänk om vi skulle få hela Gemensam Framtids alla församlingar och grupper med mera att vara med på en 24-7-bön hela året. Alltså en 24-365-bön. Det kom så pass tidigt så att det var till och med skottår så då pratade vi om att vi skulle ha en 24-366-bön. Men vi har inte riktigt hunnit med att komma så långt så att vi hinner sätta igång det under skottårets del. Men ändå är vi inne på att göra en sån satsning. Mm. Vad skulle det innebära alltså rent konkret? Ja, målsättningen är ju att utmana och uppmuntra församlingar och andra grupper. Jag kan tänka mig att TOS, kanske bibellinjer på våra folkhögskolor, skulle kunna ta ansvar för en vecka eller några dagar där man går in och säger vi ber dygnet runt och vi ber för gemensamma bönämnen i vår kyrka och vi ber för bönämnen som finns lokalt i våra församlingar. Just det. Vad har vi för tidsplan nu då tror du? Jag vet att det här har diskuterats en del. Kommer det hända i år tror du? Ja, det gör det. Vi jobbar med detaljerna och försöker få igång en hemsida som ska vara enkel där man kan anmäla sig och så vidare. Och målsättningen är att komma igång 1 april. Okay. Den 1/4. Det är inget som hindrar att man kommer igång tidigare men vår gemensamma rimliga tidsplan är, tror vi, att kunna komma igång 1 april. Mm. Vi tackar för det. Nämnt 24-7-bön. Vad betyder det egentligen? Vad står begreppet för? Ja, alltså egentligen är det ju en bönerörelse som föddes i England 1999 tror jag första gången. Utifrån den här ganska självklara slutsatsen när man tittar tillbaka på väckelserörelser som har gått genom världen. Att alla väckelserörelser har börjat med bön egentligen. Så var ett gäng ungdomar i England som tänkte att vi ska be och hur ska vi be? Och då triggades man lite grann om utmaningen att be dygnet runt. Och i en månad bestämdes för den här församlingen. Och sen rullade det där på. Och sen spreds detta 24-7-bönen runt i världen rätt så snabbt. Just det. Och 24, det står ju då för
dygnets alla timmar och sju för sju dagar. Precis. Mm. Precis. Men du har varit med och genomfört det här, har jag förstått. Hur går det till rent konkret när man ordnar en sån här bönvecka? Det kan ju gå till på väldigt många olika sätt, men 24-7-bönen har ju liksom på något sätt blivit ett koncept. Det blir ju koncept av allting. Men det man oftast gör då är att man inreder något speciellt bönerum. Och det som jag tycker styrka med 24-7-bönen jämfört med traditionella böneveckor så, det är ju just att det kreativa får så stor plats. Mm. Som ofta inreder man ett rum där man kan få måla på väggarna, man kan få kanske skriva sina böner, man kan få gå omkring och sjunga lovsång, vad det nu kan vara, man kan göra lerfigurer, alltså det finns liksom inga begränsningar, utan poängen med bönerummet och 24-7 bönerummet på något sätt är att man umgås med Gud, man är någon slags relation med Gud. Och det som jag har tyckt varit styrkan, speciellt när jag har jobbat med ungdomar, är att man kan visa på att bön handlar faktiskt om relation med Gud. Och sitter jag och skriver ett långt brev till Gud under min timme, så är det en relation väl som att jag sitter liksom och ber eller står på mina knän och knäppta händer. Men brukar det gå till så rent praktiskt att en person tar ansvar för en timme, eller hur har ni gjort liksom uppdelningen för att få och rulla på dygnet runt? Ja, så brukar vi ha, att man tar ansvar för en timme var. Mm. Men det kan också vara grupper, så att scoutgruppen tar två timmar och så är scouterna i bönerummet eller under den tiden till exempel. Och på nattetid så kan det ju ofta vara lite otäckt i kyrkan, så att då får man försöka liksom påpeka att är man lite mörkrädd så kan man kanske vara två i bönerummet på nattetid eller så. Just det. Men att ha ett specifikt rum tycker jag är viktigt. Mm. Och vi brukar också alltid göra när jag är med och arrangerar 24-7-bön, att man också tar av sig skorna. Man träder in i detta rummet för att liksom mentalt och fysiskt tydligt visa att nu går jag in i någonting. Och sätt med hela min kropp. Mm. Jag vet att en kollega till dig avslöjade att han hade sovit sig igenom sitt nattpass. Brukar folk ha olika strategier för de här nattliga timmarna liksom, för att hålla sig vaken? Ja, det har man säkert. Det finns ju några pass. Alltså, fyra framåt är fullt rimligt att kliva upp och så blir och så gör en arbetsdag. Och fram till 1-2 och så. Men de där timmarna mellan 3 och 4, det har väl ofta varit så, eller talat, vi som har varit anställda kyrkan har fått tag i just de värsta varje timmarna. Jag förstår. Ja. Men hur många måste man vara för att röra i hand så att säga? Jag tror inte det finns någon gräns egentligen. Nej. Det som vi upptäcker när man arrangerar en 24-7-bön, det är ju ofta att de som är tidigt i veckan, tar ett pass tidigt i veckan, sen skriver upp sig på flera pass under veckan. Mm. Kanske varje dag samma tid eller någonting, man vill gärna återkomma till rummet. För det som händer, det finns någon väldigt styrka, jag kommer till ett bönerum, jag avlöser någon person som har suttit där, som i sin tur har avlöst, och så är det en enda kedja av bedjar i det här rummet. Mm. Och med veckan så händer ju någonting i rummet också. Så målningarna blir fler, bönämnena blir fler och bönesvaren blir fler. Alltså på något sätt händer det växer i det här rummet. Mm. Vilket gör att en timme i bönerummet, det är liksom vittnesmål efter vittnesmål. Den är kort liksom. Så många tar 2 timmar och 3 timmar så att man verkligen ska hinna landa. Vilket är väldigt intressant. Människor som säger, jag trodde inte jag var en bedjare. Mm. Men jag upptäckte det fantastiskt att be. Så det... Ja. Så jag tror inte man, alltså hur få eller hur många, det är jättesvårt att svara på. Just det. Jag funderar på om vi kan gå över till Claes igen här, Nils. Jag skulle vilja fråga Claes om du har några egna erfarenheter också av 24-7-bön från din horisont. Ja, vi har provat, jag varit med om vid ett tillfälle när vi har haft 24-7-bön. Jag kan dela mycket av det som Patrik berättar, att egentligen var det inte så svårt att få folk att ställa upp, utan det finns ett intresse när man avdramatiserar det och får lyfta fram de här positiva bitarna. Och sen väldigt många som upptäcker, oj vad spännande det var och vad roligt det var att vara i det här bönerummet. Och jag vet ju att det finns väldigt många bedjare i våra församlingar, och de får liksom gå i bräschen och locka med sig ännu fler som kanske inte är så vana vid att avsätta tid på det här viset. Och så får man upptäcka hur bra det är. Och jag tycker det skulle vara så fantastiskt spännande att få göra det över hela landet. Det gör ju ingenting om det pågår 24-7 på flera orter samtidigt samma vecka.
Men tänk om vi fick skapa den här, eller framförallt visa på den här bönerörelsen som jag är säker på finns, och dela goda exempel och vittnesbörd. Det tror jag ska vara en jättestyrka, både för oss själva och samtidigt det som bönen gör och påverkar i vårt samhälle. Mm. Och en av styrkorna får komma in, eller hur Claes, det är just detta att det här är någonting som alla generationer kan dela. Det tycker jag är en av styrkorna, att se liksom de äldsta pensionärerna tar vissa tider och så de yngsta tonåringarna tar andra tider, och så gör vi det här tillsammans som församling. Det har vi ofta svårt att hitta, de där mötesplatserna mellan generationer, men det här är någonting som man i församlingen delar och liksom satsar på och går in för. Det tycker jag är en av styrkorna. Absolut, jag håller med om det. Kan du peka på någonting konkret som hände i församlingen? Hur upplevde man det efteråt? Nu har du sagt en del innan. Ja, men alltså en tydlig effekt av det, det är ju synen på bönen och vad som händer i bönen. Och det ser man, har vi sett ofta hur det återspeglas sen i smågrupperna eller hemgrupperna, vad vi kallar det. Att man får liksom en upp ögonen för vad bön kan vara egentligen. Konstigt nog liksom, i en frikyrkorörelse med många års erfarenhet, så är det ändå just detta att få upp ögonen för bönen. Är någonting som man... Det har vi ju märkt. Sen körde vi, när jag jobbade i Sävedalen i missionskyrkan där, så körde vi det varje termin. Så i början på varje vår- och hösttermin. Så det är ju, vi kan väl tänka sig att allt vårt arbete var någon slags effekt av 24-7-bönen. Vi gjorde det innan terminen drog igång liksom, för att lägga grunden. Det var någon slags strategi som vi hade. Yes. Ja. Programmet idag börjar faktiskt lida mot sitt slut, men vi kommer att fortsätta ta upp det här med bön. Mycket för att återknyta till bönor och bladmaterialet. Nästa tisdag då ska vi faktiskt prata om fasta på olika sätt. Och då kommer vi ha med oss Göran Gustafsson från Andreaskyrkan i Stockholm som är pastor där. Men idag... så ska vi ta och avsluta programmet med en bön, en fastebön som vi har fått tips om via Jonas Everborn som är pastor i Linköping. Så vi ber tillsammans. Det är Efraim Syriens fastebön. O Herre och härskare över mitt liv, ge mig inte lättjans, fåfängans, maktlystnadens eller de tomma ordens ande, utan ge mig din tjänare kyskhetens, ödmjukhetens, tålamodets och kärlekens ande. O Herre och Konung, låt mig se mina egna synder och inte döma min broder. Till dig, du är välsignad i evighet. Amen. Tack för idag. Vi är tillbaka igen den 7 februari.